Joakim, där var Joakim. Välkommen till min kanal. Då var det dags igen för en geocaching. Välkommen mina söner William och Kasper. Var tillhåller vi idag då? I Eldsberga. Eldsberga, och det ligger inte i Skåne, ska ni veta. Det ligger i Halland. Halland! I Halland! Vi är här vid en Eldsbergas... ja. Jag vet inte. I någon idrottsanläggning. Här ska finnas en liten cache här någonstans. Så det är ett jävla väder. Det regnar lite men och blåser. Men paraply ska vi. Men paraply har vi, och vi får ut med hetta och lite sånt, så. Vi går väl ut och kollar om vi kan hitta den. Så ni får hänga med. Så där har vi klätt på oss lite här. Det är som ni ser att det regnar ju, och vad fan? Vad gör Matte? Vi ska ut och geocacha. Geocacha. Är ni redo mina grabbar? Jajamän. Ja. Så vi följer väl Kasper här nu. Fan, man känner sig som värsta jävla inbrottstjuv när man går och letar såna här grejer, ska ni veta. Men nu är vi inga inbrottstjuvar, utan vi letar bara skatter som folk har lagt ut. Nu blir vi blöta om fötterna. Då går man så här. Hej Ville. Hej gubbar. Jag tar dig upp i skogen. Åh, nej. Ja, för helvete, det kan sluta i katastrof. Men det blir spännande här. Hur går det, Ville? Bra. Här har folk gått innan du. Det var en rejäl backe det här. Här kan bli roligt om någon ramlar i skiten. Det gäller att vara med här. Jag ska inte säga för mig. Det här var intressant. Åh, han har hittat en grej här. Kolla här. Här har vi hittat geocache. Det måste ju vara här. Och det är ett kodlås. Jag går koder. Det är jävla koder. Här är den, den ligger här i. Men som sagt, vi måste få upp koden och antagligen ska vi ner och rota där. Jag vet. Hur ska du få tag i... Vänta, har en sten här. Ligger det under? Nej. Hur ska du annars få ta det ändå? Och små bröderna. Vi har kollat en ledtråd. Det ska finnas framför dig. Det är tre siffror vi behöver få tag i för att kunna öppna den koden. Så vi går tillbaka ner igen och kollar på byggnaden om där står några siffror här, så vi kan behöva gå upp igen och så vi kan låsa upp. Ja, det kan ju vara princip vad som... vi kom på att det kan vara sådana lyxstolpar, sådana som man ska räkna som står framför dig. Och då har vi ju... Vi ser en... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 kan siffran vara 12 då. Och lägger man till de andra så blir det 18, för det var 6 smålampor också. Så vi ska gå upp och kolla igen om det är 12 eller 18. Ja, nu har vi fått upp den. Titta. Och ligger mer grejer. Vi ser vad det är. Okej, hittar du något roligt? Ska det vara så att man ska sitta så som... Här är något här bak. Ja, det är rätt så störigt när det händer. Ja. Så, har vi fått ut den. Pappa fixar som vanligt. Nej, inte som vanligt. Man skulle göra på ett speciellt sätt. Vi vill inte avslöja vilket. Men vi har... här nere ligger den. Priset. Jag kan inte ta den. Da. Så vi klarar för skatten. Vad fin loggbok. Mycket fin. Nej, penna med. Så vi kommer skriva vår namn där och lägga in något tillbaka. Ja, då har vi tagit Edenberga 674 eller vad den hette där vid idrottshallen nu. Och det var rätt så rolig. Jävla väder bara. Men den var spännande i alla fall. Så det gäller att tänka till där, om man säger så. Ja. Så vi tackar för denna gången, så får ni ha en bra dag. Så hörs vi nästa gång med ett annat klipp. Och vi är Eldsberga nu, och vi kommer ju att spela in flera stycken där. Så det kommer ju säkert komma någon fler därifrån där. Så ha det så gött, så har vi. Hej!